Klippen på guldvippor. Jag ville bara visa er nu, jag sitter och målar en. Ni ser inte hela bilden samtidigt, men så här ser den ut. Så, nej, då ser ni ännu sämre, va? Ja. Jag målar med mitt absoluta favoritsätt. Jag måste tipsa er, jag har säkert sagt det 100 gånger förut, men jag tipsar er igen. Det är så himla roligt och avslappnande och man behöver inte tänka någonting. Jag har en sån här, alla mina pennor är, jag kan bara ta en penna här. Alla mina pennor har ett nummer. Alla pennor har en lott. Oj. Så jag kan bara sitta där och så drar jag en lott och så målar jag med den pennan och så drar jag en ny lott och så målar jag med den pennan. Jag får måla var jag vill någonstans och hur mycket jag vill och hur lite jag vill, men alla pennor jag drar ska användas. I början är det ju rätt enkelt, för då kan man liksom välja ganska många olika saker man kan måla. Nu blir det lite knixigare här på slutet, för nu har jag ju inte så där jättemycket kvar att måla, eller det är en hel del kvar men inte mycket. Så jag kan bara att ni kan få hänga med. Ja, det var ju en rolig färg. Den är typ lite diarrébrun, sådär. 104, letar rätt på den. Vad är den nu då? Där. Kolla, typ brown grey. Diarrébrun, med andra ord. Nu ska man bara hitta någonstans att ha en sån ful färg. Det är ju inte alltid så lätt, eller hur? Vad tycker ni? Gud, jag har faktiskt ingen aning. Det var ju typ så att jag skulle dra en sån färg nu när jag skulle visa. Tja. Vi kan ju testa på de här fiskarna. Lägga lite diarrébrun här. De har jag gjort dem typ gröna. Kan vi ju skugga lite med den här fula gröna eller bruna färgen. Så har jag åtminstone använt den. Det är ju inte så vackert, men det är, även om det inte blir alltid så snyggt som man har tänkt, eller som man hoppas rättare sagt, så tycker jag det är roligt att göra så här. För dels som sagt så behöver jag inte tänka, annars så sitter jag bara och väljer och väljer och väljer och tar det evighet och målar bara för att jag inte kan bestämma vilken färg jag ska ha. Och sen blandar man massa olika pennor. Här är liksom allt från gel till vattenfärg och inktens och det tusch och det är alkoholmarker, så det är liksom allt mellan himmel och jord. Och det tycker jag är kul. Och sen så blir det att man får blanda färger som man aldrig hade kommit på tanken att blanda själv. Bara för att man råkar dra dem helt enkelt. Och det är allt från billiga pennor till dyra pennor, och det liksom man använder alla sina pennor. Ja, se, nu fick jag använda den här fula bruna med. Det blev faktiskt inte så dumt. Det blev rätt bra, jag vet inte om ni ser. Vad hemskt vad det blir konstigt. Ser ni? Ja, jag vet inte om ni ser. Ni kanske inte ens såg när jag målade. Men i alla fall. Så drar vi en ny färg. Får vi se vad det blir. Hoppas att det blir något bra. Jag ska behöva lite små fine line. Ja, jätteroligt. Jag vet inte hur många gråa jag har dragit. Cold Grey 6. Blev det en sån penna igen. Cold Grey 6. Den är rätt mörk den. Fasen, jag tycker inte jag har så mycket kvar att skugga, men jag får väl använda den till att skugga något, för jag har ingenting som jag vill ha grått direkt. Jag kan ju fila lite på de här blommorna då längst in. Alltså jag har dragit hur många gråa pennor som helst. Och den är alldeles för mörk att skugga med, så jag får skita i det. Du får hitta någon annanstans. Men jag har i och för sig använt den en gång, så det ska ju räcka. Men jag kan ju kanske skugga lite på den här ballongen till. Ja, det kunde jag faktiskt göra. Den funkade ju faktiskt att skugga med. Den jag har målat ballongen med, det är en sån här vad heter de? Silky Twisters. Jag har målat ballongen med. Så, fick den lite mer skugga. Så, nu vill jag ha en rolig färg och jag vill helst ha något glittrigt och jag vill helst ha en fineliner. Yay! En grålila Tombow. Inte alls vad jag behövde. Vad sa jag? Det var 620. Vad sa jag? Mm-hmm. Då får vi lita på något skoj med den med. Jag har inte målat de här små gubbarna här nere. Då får väl de bli den färgen då. Lite grålila. Så kan jag lägga lite, om jag får någon mörkgrå igen, så kan jag lägga lite skugga där ute på dem. Så
blev ju de gjorda med. Det var ju bra, de tar vi en annan färg sen. Så. Kan ni hänga med lite till eller? Jag vet inte om det är så roligt att sitta och titta på mig när jag kluddar här, men. Polly 34. Och den är lila. Det passade ju rätt bra faktiskt. Då kan vi försöka skugga dem lite om den inte är för ljus. 34. Ursäkta mig, det tar lite tid att hitta mina pennor ibland. Där var den. Jag behöver lite vässning, säger jag. Så. Vi testar och ser vad som händer om vi lägger den här. Jo, det funkar. Så, nu mörkar vi ner dem lite här nere. Det behöver inte vara så mycket för dem. Det är ingen som kommer att titta så nära ändå. Kan man ju passa på att titta lite runt om och se om man har något annat som behöver någon mörklila. Nej, inte vad jag vet just nu. Vi kan ju köra en gissningstävling på den här bilden sen hur många pennor jag har använt. Det har vi gjort förut en gång. Det var det spännande. Lila igen. Bright Office som jag inte alls tycker om. Nummer 6. Och jag tycker inte om de pennorna alls. Jag tycker de är blöta och mörka och blä. Var lägger vi den tycker ni? Jag har absolut ingenstans som jag kan tänka mig att ha mörklila. Här inne vill jag liksom ha i det här svarta. Så vill jag ha ljusa, klara, fina, vackra färger. Jag vill inte ha några mörka skitfärger. Vi kan väl ha en liten pillemoj här. Vi kan göra lila. Så har vi använt den med. Det blir inte mycket, men skitsamma. Jag har använt den i alla fall. Så, nu vill jag ha något roligt. Kom igen nu. Yay, brun. 23, ja men det är åtminstone guld. Det är en gelpenna. Brun 23. Guld, vad tycker ni jag ska ha guld någonstans då? De här snurrlurrorna här kanske. Nej, det syntes ju inte ens. Det kanske det gör. Vi gör dem så har vi dem gjorda. Så. Jag vet inte riktigt vad det ska föreställa en gång de här. Vill må gärna. Så. Kan ni hänga med på en penna till eller? Säger ni? Så. Vi har gjort lite snurr och lurrar. Ser ni eller ser ni mest med bara min tjocka mage? Grön 1. Nej, grå. Helsik också. Jädra massa gråa pennor. Sig. Grå. Vad fasen har jag de grå någonstans? Nu hittar jag inte mina gråa pennor. Någon ska vara här någonstans. Där. 1. Den är ju väldigt, väldigt ljusgrå i och för sig. Jag vet inte om jag har något som behöver skuggas med något väldigt, väldigt ljusgrått. Det låter säkert på mig som att jag inte alls tycker att det här är roligt. Men det gör jag faktiskt. Det är lite utmaning att behöva ta. Jag har börjat med lila där så den får gå från lila till grå. Så, det är något som jag aldrig hade gjort annars heller. Men nu får det bli så. Det är det som är lite kul som sagt. Och så slipper jag sitta och tänka. Hade jag ingen mer lila fisk? Jo, där. Där behöver jag lägga lite färg på dem. Skitsamma. Jag tar någon annan färg på sen. Så. Nu var de gjorda. Ni får hänga med på en till. Så kanske ni får se när jag får någon rolig färg för en gångs skull. Mörkgrön 17 cents. Oj, oj, oj. Ja. Ska vi hitta på med den då? Kunde jag inte få något skoj nu när jag skulle visa er? Någon rolig knallrosa glitter eller någonting hade jag velat ha. Nej, jag kan inte hitta någonting. Då gör vi den. Så, får den vara grön i mitten.
har aldrig gjort en blomma grön i mitten förut. Men varför inte? Kanske kommer någon annan rolig färg sen som jag kan lägga i mitten. Ja, så håller jag på när jag sitter och målar. Så gör jag nästan alltid. Jag tror definitivt mer än hälften av mina bilder så har jag målat så här. I love it. Kör upp med på er, gullvippor.